Okej. Shaggy for Music. Jag gör en film. Det går mycket fortare, tror jag. Det här kom tillsammans. Jag vet inte om den ser, men det fungerar inte. Gängen är inte rätt här, alltså. Så den är fel, eller den är fel. Den här satt i den när den kom. Men den passar i den här bättre. Passar bättre här. Som inte passar så bra här. Den går alltså, men det känns inte rätt. Däremot så passar den här ganska bra. Helt okej. Gear for Music bägge. Den här kom med den här mikrofonen. Som också funkar. Den här med. Köpte jag också på samma gång. Två var. Funkar kanonbra. Jättebra grejer. De här två kom tillsammans. Och den funkar perfekt där. Men det enda sättet jag kan få den här att sitta okej okay är på det här. Men det går. Det var bara det att jag hade köpt de här. Små, korta, låga till förstärkare. Bättre än att ha ett stort som hänger ner. Men det är inga problem. Det är fantastiskt pris. Skitbra grejer, fantastiska priser. Men kan man göra något åt det här? Så vore det bra. En sån insats som passar i den här. Det är omöjligt att säga vad det är för typ av gäng. Dessvärre. Men det kan vara bra att kunna sätta den på den också ibland. Och det funkar sissa där. Förr eller senare kommer man att vrida sig under gängarna totalt. Så det är dumt. Så man kan få någonting som gör att det här är en sån. Kanske. Om ni kunde skicka en sån till. Som passar i det här. Så vore det guld. Och det handlar om det som följer med till den och till den. Ja, då vet ni. Men jättenöjd. Skitbra grejer. Men sen är det problem här som jag skulle vilja. Jag vet ju väldigt lite om en cello. Jag spelade, jag bara köpte den för den var billig och jag tyckte den var fin. Den är, jag förstår priset, det är ju fantastiskt alltså, men den här kanske var lite slarvigt gjord i finishen. Så om vi kunde prata om bara någon liten slant tillbaka på den här. Det vore guld alltså. Men jag förstår inte riktigt det här. Jag vet inte om det kommer fram på filmen här. Det verkar som att greppbrädan här är avfasad och inte rund som den borde vara, tycker jag. Nu syns ju det inte här, men den liksom börjar att bli platt här ute, en linje som går längs hela, men här är den rund på diskantsträngarnas sida med en fantastisk pris. Så egentligen skulle jag inte gnälla, men jag är van att få bra grejer av så att jag gnäller lite ändå. Jag hoppas att man kan förstå någonting av den här filmen. Tack och hej. Hör av er med frågor. Jag kommer att mejla er till er. Så ja, fullt med Gear for Music-grejer. Ni är billiga och bra. Ja, men okej. Hej då.